Förra avsnittet inledde vi med att prata om vår nominering i tidskriftspriset kategorin Årets ljud. Det var gala, det var glam, det var något besviken Viktor. Men bara några dagar efter vår inspelning så lyssnade jag på en podd om Quentin Tarantino. Och när jag lyssnade på inledningen av det avsnittet så var det som att dina ord ekade genom honom. Ska få lyssna. Han är 31, har bara en annan långfilm i bagaget, men står nu bredbent på scen som en veteran. You know, it's funny because I never expect to win anything at any festival I've gone to where a jury has to decide, because I don't make the kind of movies that kind of bring people together. And you gotta find the one movie that brought them all together. I kind of make movies that kind of split people apart. Det som händer här är att han tilldelas filmfestivalen i Cannes stora pris för sin film Pulp Fiction. Och jag har två frågor. Hur gammal är du? Jag är 29. Okej, okay. Då har du två år på dig att vinna ett pris då. Känns bra. Fråga två. Har ni några andra likheter utöver att ni aldrig tror att ni ska vinna ett pris? Nej. Jag försöker komma ihåg hur han ser ut. Han är ju brunhårig. Jag har väl brunt hår. Jag var blond. Det känns som att när jag har blivit äldre gått på det bruna hållet. Ja, samma hårfärg. Intergalaktiskt, säsong 2. Intergalaktisk. Intergalactic. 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 Välkommen till Intergalactis, din favoritpodd om rymden. Podden görs av mig, Viktor Krylmark, och av dig, Bill Borå. Hej. Tjena. Vad tycker du om vår nya introlåt? Jag tycker att den är jättehärlig. Det känns som att det är lite mer tempo och lite gladare stämning. Ja, den är riktigt god. Jag håller med. Vad har du kokat ihop till oss idag? Idag blir det en liten blandning av två saker. Jag vet inte om man kan kalla det en blandning i och för sig. Det blir helt enkelt två grejer som är svenska och snart kommer vara i rymden. Som vi vet så är ju Sverige ett bra rymdland på många sätt. Och det är alltid något i rymden tillverkat eller påhittat av svenskar. Så idag så har jag tänkt att vi ska prata om två nya saker som snart är där uppe och har det lite skoj. Härligt. Den första är dock mer människa än sak. Och jag pratar ju naturligtvis om Marcus Mandt. När jag gick på testpilotskolan i USA, då hade jag en ny teknik som startsida. Mm. Så varje morgon när jag loggade in på, och det var en ganska stressig miljö, så var det ändå varje morgon, och han jag inte, så var det varje lunch ändå, så scrollade jag igenom lite. Det var bra. Ja, perfekt. Någon form av förankring tillbaka till det tekniska Sverige i alla fall. Just det. Så det kanske är det som är det bästa tipset om du, till de som vill bli astronauter. Ja, ja, ja. Ny teknik som startsida. That's the way. Det där är fantastiskt. Jag tycker också att det är ganska härligt att höra mig själv i att jag idag när jag pratar med någon har blivit lite mer bekväm som journalist. Det här var en av de första intervjuer som jag gjorde när jag började på heltid på ny teknik. Du kan höra en utvecklingskurva som har pågått. Jag tycker det. Jag har också börjat tänka på att vara tyst när intervjunpersonen pratar och inte hålla på att avbryta som jag gör i det här klippet också. Men i alla fall, så tidigt som den 10 januari så ska Marcus till rymden. Och han kommer åka upp tillsammans med Mikael López Alegría, Walter Villadey och Alper Gesaravci. Jag är inte säker på något av de uttalanden faktiskt. Nej, jag kommer inte. Jag ifrågasätter inte. De är i alla fall fyra stridspiloter. Och de kommer åka upp med Axiom 3-missionen i en SpaceX-raket till rymdstationen då. Och Marcus uppdrag kallas inom ESA, den europeiska rymdorganisationen, för Munin. Alltså som Odens korp. Och det finns ju då en till korp, Hugin. Och det är namnet på den danska astronauten Andreas Mogensens uppdrag. Och han är uppe just nu i rymden och kommer vara kvar när Marcus kommer dit. Men är det bara, alltså, nu skulle jag använda dansken och vara kvar, men det är alltså bara fyra stridspiloter som ska upp. Det är ingen liksom
rutinerad astronaut som ska med. Jo, så den här Mikael López Alegría, som är en amerikansk-spansk astronaut, han har varit i rymden flera gånger och han kommer ha kommandot över den här missionen. Han är kapten på deras rymdfärja, eller vad man vill säga. Mm. Och det är ju samtidigt flera andra som redan är där och som kommer vara där samtidigt. Det är några kosmonauter och det är några andra astronauter då. Och alla har ju olika forsknings- eller nationella uppdrag som de ska göra där. Det kan vara lite tillverkning, det kan vara lite sömnforskning som både Marcus och Andreas tror jag håller på med. För det jag tycker är intressant här är ju att Marcus har ju bara varit astronaut i typ ett år. Han blev ju utvald först som reservastronaut och sen har det gått otroligt snabbt. Så jag frågade honom om det på en pressträff som var lite tidigare i höstas. Thank you. Yeah, that's a really relevant question. It's been going really fast. I feel very confident though, and the training has been good. And just as Mike mentioned right now, I feel that the focus have been on making the most important parts first. So I'm doing some, when it comes to my training, it's a little bit backwards. I'm doing the mission training first, and then we're building on the extra things that I didn't have from the European Space Agency in the beginning, and we'll be filling that in. But also my background as an engineer and fighter pilot and test pilot has helped me a lot to be able to get that information, absorb it, and make something out of it. So I feel very well prepared, but we're doing this in a very high pace. I agree. Som han säger, han är ju ingenjör också och har erfarenhet av liksom att studera mycket och att han tycker att det går bra. Men jag tycker själv inte att det känns som tillräckligt med tid. Jag vet inte, hade du känt dig bekväm efter ett års träning? Alltså, jag tycker det låter som ganska lång period ändå. Alltså ett helt år, man lär sig väl massor på ett år. Ja, men okej, men om vi tänker om då, för han var ju först reservastronaut, så då fanns det inget klart uppdrag. Sen efter ett tag så kom den nyhet om att Sverige hade betalat massa pengar för att en svensk astronaut skulle bli möjlig. Då var det inte säkert att det var han. Man misstänkte väl det. Och sen kort efter det så kom det fram, okej, det är Marcus Wandt. Och det var ju först, tror jag, strax innan sommaren, under sommaren, som han fick reda på det här. Och det var då han sattes i hög träning. Eller liksom, men det är nu det gäller. Det är snart. Och för mig som, om jag tänker bara när jag skaffade körkort, då övningskörde jag i 2-3 år eller något. Och sen misslyckades jag ändå på uppkörningen. Ja, inte för att skryta. Men jag tog körkort på 2 veckor, men det var en sån intensiv kurs. Så det går att göra snabbare. Det kanske är det som är grejen, att det här blir väl en ordentlig intensiv kurs. Liksom. Det är väl 100 timmars arbetsveckor eller något säkert. Att han bara spenderar tiden till att då lära sig hur de olika sakerna på stationen fungerar. Och sen också då lära sig om de olika forskningsuppdragen han ska göra för att kunna hantera det här. Men han verkar ju skarp, så det löser han säkert. Men apropå det du sa innan, fanns det några andra namn på bordet ens? Apropå att Sverige köpte inom kaninöron en plats. Alltså det var det som var lite udda, för att man inte gick ut med det direkt då. För de som var på bordet var väl då Christer Fuglesang och möjligen då Jessica Meyer. För hon har ju varit uppe i rymden och är ju halvsvenska. Men hon har ju varit uppe för NASAs räkning och är ju NASA-astronaut. Så det här skulle ju vara en svensk ESA-astronaut. Och då var det väl Marcus eller Christer. Och jag tror inte att Christer Fuglesang är aktiv längre på det sättet. Nej, inte för att jag har någon aning, men det känns ju inte så. Så det var lite så här onödigt hemlighetsmakeri. Ja. Försökte begära ut lite dokument och sådär. Så var det överstryket, var lite saker och kostnader och sånt var också hemligt. De försökte mystifiera det i alla fall. Exakt. Men på den här pressträffen så, ja, det var ganska många medier som medverkade och från hela världen som fick ställa lite frågor. Och det gick inte superbra för alla. Så här lät det bland annat för TV4. Yes, I'm online, thank you very much. I'm trying to reach the chat.
Är det någon av er som kan hjälpa mig att hitta chatten här? Nej, nu stängde de. Ja, det blev lite kaos. Det var ganska roligt när man själv är men en av få som förstår svenska i det där sammanhanget. Ja, jobbigt att inte hitta chatten. Ja, men jag tycker det här är så ett typiskt problem som uppstår varje gång det är pressträff med en internationell sammankomst av medier som är medialänk. Och det är så sällan som det blir bra. Så det var ju inte bara de som hade problem, det var bara att det var det som var roligast. Ja. Så kasta TV4 under bussen, det låter bra. Exakt. Men efter det här så valde jag att inte ställa några fler frågor, för att jag ville inte skämma ut mig själv heller. Annars hade du blivit uppspelad i någon podd. Exakt. Det var det jag kände att jag ville undvika. Men vi har ju pratat med Marcus tidigare. Och första gången jag pratade med honom, då hade han ju precis blivit utvald. Och då var han i alla fall så här glad. Det känns riktigt roligt. Det var ju, alltså när jag sökte så var det så osannolikt hela grejen. Så att, och trots att det nu mot slutet har varit färre och färre kvar i varje steg, så har det ändå känts osannolikt ända tills det inträffade. Så det är ju jätteroligt. Jag för mig att det var över 20 000 personer som sökte de här tjänsterna och att det var strax under 20 stycken som blev utvalda. Det är ju riktigt starkt faktiskt. Det är det verkligen. Så ganska roligt för honom att ha blivit vald då. Men när vi satt där och pratade så var ju chanserna att åka till rymden ganska små ändå. För han var ju reserv och precis. Han skulle egentligen ha kvar sitt gamla jobb då och jobba heltid där, och det var bara om, och då ett ganska stort om, det öppnade upp sig i framtiden som han skulle vara aktuell för ett uppdrag. Vad var hans gamla jobb nu igen? Han var då testpilot på Saab, flög JAS Gripen och chef över de testpiloterna. Okej. Okay. Och det skulle jag tro att han fortfarande är, för nu är han inte reserv utan nu är han projektastronaut för just det här projektet. Så när han kommer tillbaka igen, efter ett tag så är det projektet klart. Och då har han inte då rollen som karriärastronaut som några andra hade som blev utvalda när han blev reserv. Och de har ju då en karriär, de är ju fast anställda på ESA. Så Marcus mer hoppar in och frilansar lite, ett schysst vikariat. Precis, det låter ju inte helt fel. Men finns det någon möjlighet för honom att ändå bli någon sån där fast astronaut om man presterar bra till exempel? Det är en bra fråga. Jag tror att det finns goda möjligheter att vara aktuell för framtida rymduppdrag. För då man själv har varit i rymden, man har lärt sig protokollen, man kan allt sånt. Så det blir fler möjligheter att göra om det. Men det finns inget uttalat om det att han skulle bli liksom karriärastronaut efter det här. Förstår. Men hans tankar själv om chanserna att åka då för ett år sedan, de var så här. Alltså oavsett om man kommer i heltidsanställd eller reserv, så kan det dröja väldigt länge för det blir ett uppdrag. Det är bara erfarenhet. När man tittar på både NASA-astronauter och ESA-astronauter så kan det ta många, många år före man får ett uppdrag. Och det vet jag också då. Och sen, och det är inte ens säkert det blir ett uppdrag, det vet man ju inte. Men så sannolikheten, jag tänker så här, att om rymdindustrin och den tekniska utvecklingen och ska vi säga, samhällsintresset av rymden fortsätter på det sättet som senaste åren i den, då är det ju rätt troligt att det blir någonting. Och det blev det ju. Ja, det blev ju det. Men det är också, jag tycker fortfarande att det känns som att han, jag är ju glad att han får åka. Det känns kul att det är en ny svensk i rymden. Jag vill ju att vi som land ska komma framåt. Men de som blev utvalda som karriärastronauter där liksom har tänkt nu är någon av oss fem eller vad det var. Så kommer reserven från sidlinjen och springer förbi. Ja, precis. Det jag menar. Det känns ändå som att det kanske finns en liten öppning för honom ifall han sköter sig bra när han väl är ute. Mm. Ja, nej, men alltså, uppenbarligen har han ju någonting. Alltså att han först tar sig förbi 20 000 pers och sen kommer med som reserv och sen ändå inte alls i reserv. Nej, men det här är ju första gången som ESA har det här med projektastronauter också. De har inte haft det valet förut.
Så det är möjligt att när Sverige nu har testat det här en gång och betalar ganska mycket för det här, att man vill göra det igen eller att det kan leda till någonting i förlängningen. Undrar om det är ett bottenstyrt beslut. Ja, exakt. Referens till förra avsnittet med ESAs forskningschef då. Ja. Men det hon sa där var ju att Sverige nu senast höjde sitt bidrag till ESA med 30%. Och jag tror att en stor del av de pengarna är för det här. Låter rimligt. Ja. Första dagen som Marcus kan flyga är den 10 januari. Men det kommer ju självklart kunna flyttas framåt en vecka eller några dagar eller så. Och sen ska han vara 2 veckor på ISS. Och där ska han bland annat då forska och jobba med experiment på olika sätt. Bland annat ska effekten av rymdresan på Marcus Wandts neurala stamceller, DNA och hans bendensitet undersökas. Det kommer samlas in data om vad som sker i rymden och sen också när han är tillbaka på jorden. Och sen har han undersökts nu då innan. Så han blir en sorts försökskanin. Ja, det låter ju så. Men har inte gjort såna här tester förut på människor i rymden? Det har det. Men man har gjort det på ganska små grupper. Så man gör det här på de flesta, tror jag. Ja, men när man gör statistiska sammanställningar och så måste man ju ha en ganska stor urvalsgrupp. Och eftersom att det fortfarande är så pass få som har varit i rymden så kan man nog inte säga någonting om hur människor i allmänhet påverkas. Nej, jag fattar. Vi måste få upp mer kött och blod och testa. Exakt. På. Sen kommer han också sova med särskild utrustning för att övervaka hur kroppen påverkas av att sova i mikrogravitation. Och sen, som jag sa, så ska han samarbeta lite med den danska astronauten väl där uppe. Han ska liksom vara operatör för vissa av experimenten också och faktiskt genomföra forskningen. Han ska ta lite bilder och samla in sånt. En sista grej om Marcus då, som han sa på en pressträff som var nere i Tyskland som jag inte åkte till men som jag kollade på, var att det han såg fram emot var själva resan i raketen. Alltså att få sitta fastspänd och att känna då de här otroliga G-krafterna och hastigheterna. Och man kan ju bara anta vrålet runt omkring en när man flyger upp. Ja, alltså det känns som en så otroligt onaturlig upplevelse. Alltså de där tunga motorerna som bara pressar upp den där raketen och som du säger, ljudet måste ju vara alltså otroligt dånande bara. Mm. Och det känns som den värsta delen av en sån här resa. Alltså 100%. Man hade väl bara spytt eller svimmat typ. Hade du varit lämpad att sitta i en sån? Gud, jag satt i en Tesla för första gången för någon vecka sedan. Mm. Och då ville personen som körde visa hur snabbt den kunde axa. Körde från 0 till 140 på en tom motorväg och jag mådde illa i 3 timmar efter det. Ja, men elbilar är lite obehagliga på så sätt att det är sån otrolig kraft i dem. Eller alltså det går så snabbt från 0 till 100. Mm. Nej, det blir konstigt, så jag hade inte klarat själva färden upp. Eller man får ju förbereda sig, tänker jag. Mm. Så, och han är ju van, han är ju stridspilot då, i grunden, så han vill ju uppleva det här. Jagar väl den adrenalinet. Fler saker som ska till rymden då. Det här är en satellit som vi ska prata om nu. Och innan vi börjar prata om den så vill jag bara säga att det här avsnittet släpps den 14 december. Och vi spelar in det redan i slutet av november. Så beroende på när du lyssnar på det här så kan den här satelliten redan ha skjutits upp. Eller så ska den göra det i närtid. För i december så ska företaget Ovzons första satellit upp i rymden. Har du hört talas om Ovzon, Viktor? Ja, det har jag ju, för att du har babblat om dem på våra redaktionsmöten. Men innan dess hade jag inte hört talas om Ovzon. Men det antar att det här också att det här är ett svenskt företag då. Exakt, så det är ett svenskt företag som håller på med, det kallas Satcom as a Service.
Så de erbjuder då terminaler och markstationer på jorden som snackar med geostationära satelliter i rymden för att ge dig internet. Ja, lite enkelt och fult förklarat kanske. Men det är i stort sett det de gör. Och anledningen till att man själv kanske inte har hört talas om det är för att det inte är en produkt för gemene man på samma sätt kanske som Starlink är tänkt. Utan de har andra användningsområden. Så här sa Per Norén, som är vd på Ovzon, när vi pratade. Vi är så vana vid att vi har liksom fem staplar eller fem barer eller vad man kallar det på telefonen. Och vi kan göra vad vi vill. Vi kan streama och vi kan ringa, kommunicera, texta eller vad det nu kan vara för någonting, va? Eller spela spel, vad man nu är intresserad av. Men det där ska man inte ta för givet heller, för vid ett läge där infrastrukturen slås ut så är det enda medlet satellitkommunikation. Så som man säger, det har ju blivit en vana för oss alla att googla någonting när man har en fråga eller diskuterar något i grupp. Alltså det har det verkligen. Jag kan tänka mig att det är något du stör dig på. Nej, alltså det är, jag stör mig inte på det. Jag snarare kanske största syndaren som bara kollar upp allt i realtid som man berättar om någonting. Vilket kanske kan vara störigt för den som lyssnar. Så nej, jag har inget emot det. Jag tycker bara det är bra att man säger, ja men nu blir det ju rätt. Nu behöver vi inte det där som du sa, sitta och gissa. Men då försvinner ju hela samtalet. Då behöver vi inte sitta och prata. Ja, men då kan man ju prata om något annat istället. Då försvinner ju också det. Man kan aldrig ställa en fråga till någon om någonting som man själv inte kan. För om de då direkt googlar, då känner man sig så dum. För jag hade ju kunnat googla det om jag ville veta det. Jag tänkte, det här kan öppna upp för att någon ska berätta något för mig. Eller säga, oj, jag vet inte, vi frågar något till. Så kan det vara, men det är inte så jätteofta som ett samtalsämne är liksom, är Coops logga grön. Utan det brukar kanske vara saker man, som inte har ett givet svar som man diskuterar. Ja, det är väl sant. Men en annan grej, hur många as a service finns det egentligen? Vi skriver ju om mycket annat än rymden på ny teknik. Och det är väldigt ofta som man får diverse pressmeddelanden om folk som släpper nya produkter som är as a service. Mm. Men nu alltså även satellitkommunikation as a service. Och det tror jag i sig inte är särskilt nytt. Alltså det har ju funnits satellittelefoner ganska länge och vi alla använder ju satelliter mer än vad vi tror. Bara vi använder internet eller tv eller så tror jag att mycket, mycket är väl ändå satellitbaserat. Så just den tror jag är legitim. Ja, den har, okej. Fattar. I alla fall, så Ovzon som vi sa, de fokuserar inte på vanliga människor. Utan de har kunder som behöver internet och uppkoppling när det verkligen gäller. Och det här kan då vara militär eller räddningstjänst eller sådana grupper. Om man tittar på faktiskt vad som har hänt i de senaste geopolitiska intensiva situationerna som har varit, så har man slagit ut infrastrukturen direkt. Och det var ju bland annat därför då som förmågan med satellitkommunikation blev så viktig, till exempel i Ukraina, men på andra ställen också. Exempel som vi har haft är ju till exempel, vi har en kund som är italienska brandförsvaret och så är det en, så har du ett ras i Italien och ett antal städer liksom raseras ner mot Medelhavet. Hur man snabbt kan komma upp och kommunicera utan att ha det traditionella mobila nätet eller så där är ju, räddar ju liv. Man kan bli proaktiv och prediktiv istället för att bli reaktiv. Man kan skicka rätt utrustning och rätt personal med rätt kompetens till rätt ställe. Man kan organisera hela sin räddningsinsats på ett annat sätt. Så som man säger, satellitkommunikation blev ju väldigt viktigt i Ukraina. Och där var det ju Starlink då. Elon Musk skickade väl jättemånga sådana terminaler dit ganska tidigt i kriget. Och de bolag som jag har pratat med som jobbar där under kriget har
ja, men de har haft Starlink som en backup ifall marknätet då slutar fungera. Och det här är ju något liknande då för grupper som kan behöva internetuppkoppling när de rör sig, eller för vissa sådana här räddningsmissioner eller liknande. Är Ovzon kanske ett tryggare val än till exempel Starlink? Det var, nu tänker jag på, det var ju lite kontroverser där i början under kriget med just Starlink. Att de typ skickades dit och sen så vill Elon Musk inte aktivera dem, eller hur det nu var. Mm. Ovzon kanske är lite mer laid back. Ja, alltså det där, det kan jag nog inte säga så mycket om. Jag kan prata om tekniken och vad som skiljer dem åt. Mm. Och så kan man ju också säga att Elon Musk, eftersom att han verkar styra allting väldigt... Där verkar det ju inte vara då bottenstyrt, utan där finns det ju toppstyrt. Ja, 100%. Och faran med det kan ju bli att en person får väldigt, väldigt mycket att säga till om i geopolitiska situationer. Säga vad man vill om det, det kan ju bli fel, helt enkelt. Mm. Men det som skiljer de här åt är att satelliterna som Ovzon fram tills nu då har hyrt in sig på, för de har ju då inte haft några egna satelliter i rymden, de är geostationära. Och det innebär att de satelliterna är relativt långt bort, och när jorden roterar så har de en omloppstid runt jorden som gör att de ser stationära ut från oss. Så om du står och kollar mot den så kommer den att förbli där hela tiden, för den snurrar tillsammans med jorden. Elon Musks Starlink och även andra sådana här megakonstellationer som byggs, som OneWeb och den kommande Amazon-konstellationen Kuiper, de är i låg omloppsbana. Och de rör sig. Och då, när de rör sig, så innebär det att man måste ha många, många fler satelliter. Och din terminal på marken måste kunna byta mellan de här satelliterna. Och satelliterna måste ibland kunna snacka med varandra för att du ska kunna fortsätta ha uppkoppling. Medan om du har en satellit längre bort så kommer den vara stationär, och då räcker det att du egentligen har en. Och då kan du snacka med den. Men eftersom att den är längre bort så kan det ta... Det måste väl vara så att det tar längre tid för din signal att nå satelliten och komma tillbaka. Ja, det måste det ju vara. Men jag tycker typ att det låter bättre att ha en, än att ha en hel svans av satelliter i lågt omlopp. Det är lite olika liksom approachar man kan ha. För en geostationär satellit, den som Ovzon tillverkar, den kan täcka ungefär en tredjedel av jorden. Liksom en satellit. Så de har planer så här, tror jag, på att skicka upp 3-4 stycken. Den första nu i december då, den byggs av bolaget Maxar utifrån Ovzons krav och specifikationer. Men det kommer då bli som en sån här gateway eller en sammankopplingspunkt för telekommunikation. Slås infrastrukturen ut så kan kunderna använda satelliten för att säkert då kommunicera mellan olika som då är uppkopplade till den här, eller terminaler direkt på jorden mellan varandra. Medan som du säger, om man har jättemånga satelliter, då dels så tar det ju, det blir mer satelliter i omlopp. Det stör ju redan nu astronomer och så, när det är massa då svansar som dyker upp i bilder. Det finns väl ett problem i att kommunikationen, ja, om något händer med en satellit och den inte längre är där, vad händer då när det kommer? Det känns kaosigare på något sätt. Vet du hur stor upptagningsyta till exempel Starlink har då? Om Ovzon hade typ en tredjedel, sa du, va, av jorden? Ja, Ovzon har, de hyr in sig på andra satelliter just nu. Så de har ju tillgång till överallt, tror jag. Men Starlink har inte riktigt global täckning än. Jag tror att de inte har fått till det helt uppe och nere, alltså vid polerna. Mm. För att jag har för mig att de här polära satelliterna som behöver gå i andra banor var svårare att få till, och att de inte riktigt har löst det. Men det var ett tag sedan som jag pratade med en
en kille om det här som jobbade på något sätt med rymden och var insatt i det. Så han får väl vara expert, en anonym expert i det här läget. Han sa att Starlink då hade svårt att nå över Gävle och kommer fortsätta ha det. Jag kommer inte ihåg alls varför. Så polerna börjar strax norr om Gävle. Exakt, där över Gävle så då är det Nordpolen. Det är inte jättelångt från Stockholm då. Jag har ju flyttat till Malmö så jag är safe. Ja. I alla fall så är det ju så att det här som sagt kommer vara några få satelliter och det kommer inte vara lika många som i de här megakonstellationerna. Och det finns väl för- och nackdelar med båda de här. Men Starlink, som alltså är en SpaceX-grej, kan man väl ändå då koppla lite till Avson eftersom att SpaceX också har alla raketer som används idag i stort sett. Ja, det är det. Och även Ovsson kommer då skjuta upp sin satellit med en SpaceX-raket. Europa har ingen launchkapacitet då. Det kan man ju vara lite kritisk mot faktiskt att säga. Men vad hände i planering och förmåga liksom där om man nu har ett race to space liksom? Men däremot så har ju SpaceX det och då har de ju lite monopol på det också. Det finns andra launch providers också, men det finns ju ingen som har den typen av statistik och förmåga som SpaceX nu har. Det gör att vi känner oss komfortabla. Men de har alltså nästan ett litet monopol nu då, SpaceX? Ja, nej men exakt. Det är ju väldigt många som använder sig av dem för att de andra raketerna som utvecklas tar tid. Så de drar nog in stora pengar på att vara en sån launch provider. Samtidigt som de bränner ju pengar också. De spränger ju många stora raketer till höger och vänster i lyckade uppskjutningar, så att säga. Precis, vi pratade ju faktiskt om det häromdagen apropå Starship-smällen där. Att det är typ ingen annan som har den taktiken, eller vad man ska säga, när de håller på att testa med rymdraketer och där. Att skicka upp och smälla dem. Utan att man gör en massa labbtester och sen testar. Och ja, oftast så går det väl lite bättre att det inte blir den typen av explosioner. Men om nu SpaceX har en sån här stabil intäktskälla, monopol på att skicka ut satelliter i rymden, så då förstår man att de har råd att göra såna här tester. Nej men exakt, det finns ju mycket pengar där och jag tror att det finns de som tänker att just de här stora explosionerna, det är ju en sorts PR-kampanj. Alltså ja, det får ju folk att snacka om det hela tiden. Och sen så är det ju så att de lär sig nog väldigt, väldigt mycket från sina tester. Och även när man gör simuleringar och labbtester innan och liksom tänker vi har god koll på vad vi gör, så går det ju fel ibland. Japan till exempel skulle skjuta upp en satellit med en nybyggd raket ganska nyligen, eller ja, i våras någon gång. Den sprängdes ju också. Så det går inte jättemycket bättre skulle jag säga för de andra, var det att de vågar nog inte testa lika explosivt för att det är statliga pengar ofta. Men det framstår ju som väldigt vårdslöst det SpaceX håller på med, om man jämför med andra då. Ja. Nej, men det kan jag hålla med om. Det får de ju också lite problem med ibland. Att de kanske är lite oförsiktiga och så. Men de blev ju stoppade efter första försöket av amerikanska myndigheter och behövde visa att de hade gjort vissa ändringar och att de hade koll på det naturskyddsområde som är i närheten av deras uppskjutningsplats och lite sånt. Men vi får nog se vad som händer där. Som vi pratade om så Ovsson kommer ju då absolut inte ha lika många satelliter i slutändan som SpaceX ska ha med Starlink, utan det är 3-4 stycken tror jag planen är på. Men de har ungefär 10 parkeringsplatser, eller vad man nu ska kalla det, där de får sätta satelliter. Alltså pratar ute i rymden? Exakt. Okay. Så eftersom att de här geostationära satelliterna följer jorden så kan man ju ha lite mer bestämda platser för dem. De här i låg omloppsbana, de kan man ju då köpa in sig på en viss bana och säga att ja, men den här banan blir vår satellitsbana. Medan här är det mer platser då som följer rotationen. Mm. Och den första som skjuts upp nu i december då,
den har de tänkt ska kunna täcka Europa och Afrika och sen då lite öst och väst därifrån. Opson, de är ju också då ett privat bolag, ett börsnoterat bolag, och satelliten har finansierats helt av privata pengar. De grundades 2006 och har idag nära 50 anställda. Och exakt vad den här nya satelliten kostat att utveckla, det vet jag inte. Men sedan 2019 har de lagt runt 1,9 miljarder svenska kronor för nyutveckling inom bolagets olika utvecklingsområden. Så då både den här satelliten och terminaler och så. Men fortfarande väldigt mycket pengar. Det är massa med pengar. Och så här säger Per Norén om privat versus statliga pengar. Det är faktiskt den första privata i Sverige. Och det kan man ju säga. Det är ju faktiskt ganska unikt också, tycker jag. Jag brukar ofta prata om det när jag pratar med våra politiker och sådär. Eller när man är ute. Så pratar om det att det är bra med privata initiativ. Men då måste ju också staten underlätta för sådana privata initiativ att lyckas då. Jag tror ju inte faktiskt att man kan lyckas med att vinna the race to space, som man kallar det så, med bara statliga medel. Det tror jag inte, utan jag tror att det måste finnas statliga medel som finns till för precis det du beskrev, forskning, en viss infrastruktur, regelverk, innovationer och sådär, va? Men jag tror också att det måste finnas privata initiativ som driver den här typen av innovation och förmåga också. Men det är ju inte att det är lätt alltså. Ja, alltså det finns väl en konflikt där i just det här som vi kommer in på ofta. Privat versus statligt finansierat i rymdbranschen. Och det ena, alltså det privata, känns som att det ofta kan gå mycket snabbare. För att man inte har lika mycket då offentliga upphandlingar eller sådana delar. Och att man inte då gör det för forskning, utan att man gör det för att tjäna pengar. Ja, men precis. Det känns också, alltså bara känslan nu då, med om man slänger massa privata pengar på massa olika initiativ, så blir det också, om man pratar liksom problematik med rymdskrot och allt sånt där, att det blir sån, ja, men svårt att hålla ordning i rymden, om man ska säga. Mm. Ja. Jag tänker att det kan finnas en poäng i att det finns, behöver kanske inte vara statligt, men att det finns, och det gör det väl redan, någon som, det måste ju vara någon som bestämmer hur det ser ut i våra omloppsbanor och så här, eller? Alltså, det finns ju inte idag. Det finns ju inte liksom någon direkt reglering där, men det är ju något som väldigt många vill utarbeta. Mm. I första säsongen så pratade vi med Christer Fuglesang, tror jag, om det här. Och han pratade ju om att, ja, men det saknas rymdlagar som reglerar den här typen av verksamhet. För de enda bestämmelser som finns, de skrevs för väldigt länge sedan. Och nu när företag har börjat se en marknad, så har man egentligen ganska fritt fram att bygga megakonstellationer som Starlink, OneWeb eller Kuiper. Mm. Men du, en fråga om Ovzon, var i Sverige sitter de? De sitter i Solna. Okay. Men de har också då kontor i USA. Och där sitter då vdn. För de har ju sina samarbetspartners där för både bygga satellit och att faktiskt då skjuta upp den. Så ja, det kan man förstå att det finns en poäng att sitta och ha ett kontor där också. Ja. Exakt. Så innan man har uppskjutningskapacitet i Europa, så är det ju kanske lite jobbigt att bygga en satellit här och sen frakta den. Där håller ju Europa på med att man bygger mycket här och sen så kör man det med stora skepp till Kourou i Franska Guyana för att skjuta upp där. Och det blir väl lite problematiskt ibland. Mm. Men hur ser då en vd på ett privat rymdbolag som Ovzon på den svenska delen av rymdmarknaden? Vad tycker han saknas för att Sverige ska kunna, ja, bli en ännu större rymdspelare? Sverige säger ju att man vill vara, liksom, ha en strategisk position i rymden och med satellitkommunikation och så vidare. Man måste då ha en agenda för det, tror jag. Man måste sätta tydliga mål. Man måste tillsätta medel för det. Vi har en, regulatoriskt sett så har vi det jättebra. Rymdstyrelsen är väldigt kompetent. Har ett bra uppdrag, ett tydligt uppdrag.
och jobbar med det uppdraget på ett bra sätt. Behöver också medel för att fortsätta utveckla det naturligtvis. Vi har ett statligt bolag i Swedish Space Corporation som har en infrastruktur som inte andra länder har. Som vi pratar om med uppsändningsförmåga, teleports, ingenjörs, liksom systemkunnande och sådär. Det är bra. Och sen finns det ju vi då och kanske några andra bolag som är inom den här sfären. Jag tror inte man har gjort en agenda av allt det här, utan varje del jobbar lite för sig. Och där tror jag Sverige måste sätta ner foten och säga att vi ska ha en position i space. Det här är viktigt för nationell säkerhet, för nationell förmåga, för kunskap inför framtiden, för att säkra för medborgare och samhälle och företag. Så tror jag att den tror jag håller på att formas, men den är inte riktigt tydlig än. Jag tror vi har subkomponenter men inte helhetskomponenten. Och sen tror jag det måste avsättas mer pengar för det. Till alla de här spelarna, inklusive bolag som oss också. Det var en lång utläggning. Men jag noterar att han vid två tillfällen sa att det behövde tillföras medel och vid ett tillfälle något annat ord för att tillföra pengar. Så vi behöver splasha cash helt enkelt. Ja, både det då och att man ska samla både då det privata och det statliga lite mer, att ja, men tydligt gruppera det men också satsa mer på det. Det är väl det som kan sammanfatta det på något sätt. Ja. Ja, men då har vi ju helt enkelt gått igenom de här två sakerna. En person, en satellit som snart är i rymden. Heja Sverige. Det kan vi ta bort. Heja Space. Stort tack för att ni har lyssnat på detta avsnitt av Intergalaktiskt. Podcasten görs av Bill Borå och Viktor Krylmark på Ny Teknik och klipps av Kristoffer Krok på Monopol Media. Vi hörs snart igen.